Trevligt att du är här. Tack så mycket för att jag får komma hit. Jag tänkte jag ska då måste jag säga, om du har möjlighet att påverka till att det blir den 25 november så är det jättebra. För den 24 november är det tänkt att vi ska ha årsmöte i distriktet. Okej. Så. Jag meddelar dig som ni andra möten. Ja, jag kan säga som så här, vi har fått, i och för sig kommer före världspresident Holger Knakt vara med på vårt årsmöte. Förvisso via länk, men jag tror inte så att... Om möjligt, knuffa lite på Lundaspexan. Ja, fixa en biljett till honom, Gunnar. I knack. Ja, men tack så jättemycket för att jag har fått möjlighet att komma hit. Jag kan inte bara släppa historien om Pluto. Jag tycker det är, alltså, normalt sett brukar vi prata om att Rotary och Rotarianer, vi visar på sann förmåga att kunna anpassa oss efter en föränderlig värld, har ju åtminstone det senaste året visat prov på när coronarestriktioner gjorde att vi inte kunde träffas fysiskt och börja träffas digitalt istället. Men en sak har jag väldigt svårt att acceptera, det är att man har tagit bort planetstatusen från Pluto. Så där har jag, visar jag inte på någon ability to adapt, utan för mig är Pluto en planet. Men, och vi har 280 dagar kvar av detta Rotary-året, så det är helt fantastiskt. Sätt in mig lite grann i ett Rotary-sammanhang så ni vet vem som står här. Jag är ju då medlem i Trelleborg, Sankt Nikolaj Rotary-klubb. Och min historia inom Rotary har varit lite knölig, i alla fall i början. Alltså, jag kom med första gången 2006-2007 där någonstans. Och då kom jag med i en klubb som heter Trelleborg Sjöormen. Hade möten på tisdag lunch. Och det var samtidigt som jag var kommunstyrelseordförande i Trelleborg. Jag tänkte, ja, men då är ju Rotary ett jättebra tillfälle att kunna träffa människor och få kontakter på lite inom nya sektorer. Det som det ledde fram till för min del var snarare, hoppas jag, det motsatta. Inte att jag inte fick kontakter, men det blev nästan på att det blev en belastning att varje tisdag vara medveten om att nu måste jag på något sätt försöka klämma in ett Rotary-möte i min kalender, vilken oftast var fulltecknad. Alla som tror att kommunstyrelseordförande bestämmer överallt, ja, det gör man utom sin egen kalender, för den bokas med möten hela tiden. Så det var väldigt svårt för mig att komma iväg dagtid. Vilket gjorde att så fort det blev tisdag, så fort det var aktuellt med Rotary, så kände jag snarare en ovilja till Rotary och tyckte att det var mer en belastning att vara med än att det var någonting positivt. Vilket ledde fram till att jag 2009 lämnade. Men, och då kan man säga att det hade egentligen ingenting med klubben i sig att göra för dem. Så att, ja, men vi kan bevilja dig närvarofrihet och hela den biten, men det handlade ju mer om känslan för egen del, att jag ville kunna vara delaktig till 100%, kunna gå på möten, kunna vara aktiv på olika sätt, och kände att jag hade inte den möjligheten, vilket gjorde att jag lämnade. Som jag nämnde så var jag lite politiskt aktiv, och då är det ju val vart fjärde år. Det var val 2014, vilket ledde fram till att jag inte längre fick vara kommunstyrelseordförande utan hamnade i opposition och fick oceaner av tid, vilket då gjorde att jag kunde gå med i Rotary igen, vilket, och då var det Trelleborg Sankt Nikolaj som jag valde att gå med i det. Och nu står jag här 5-6 år senare som er guvernör, vilket kanske kan vara en inteckning för när jag säger att jag är beredd att satsa till 100%, så är det också det jag gör. När det blev klart, och detta är ju 2 år sedan lite drygt, att jag skulle bli guvernör denna perioden, så började jag fundera på, men vad vill jag stå för? Vad är mina tankar kring guvernörskapet? Och tog fram 3 ord som skulle bli mina ledord. Och detta är alltså från tiden före corona som jag började tänka på detta. Så att, men det roliga är att det har faktiskt hållit även nu när vi börjar återvända till verkligheten. Min första fråga som jag har sagt att jag vill att vi ska fundera på, och detta är ju, det är ju klubbarna som kan göra det, det är egentligen ingenting som distriktet i sig kan göra. Distriktet är en stöttande funktion till klubbarna, men det är ju klubbarna som gör verkstaden. Och det handlar om att vara samhällsrelevanta. I detta ordet har jag lagt in en betydelse om att man ska fundera kring, men vad kan vi göra i vårt närsamhälle?
För nu har det varit så, och jag säger inte att det är fel, att vi har gjort väldigt mycket gott någon annanstans. Men ibland tenderar det bli att det är lättare att göra projekt i andra länder än att göra det hemma. Vilket också gör att vi blir mindre synliga lokalt, därmed mindre kända lokalt. Vilket i sin förlängning också gör att det blir svårare att rekrytera folk. För det är ingen som har en känsla av vad är Rotary för någonting. Utan, och då syns det bara genom de olika typerna av välgörenhetsprojekt, och man blir förknippad som en välgörenhetsorganisation och inte ett nätverk som förvisso också håller på med välgörenhet. Så därför så menar jag att man behöver titta och tänka kring vad finns det för olika typer av projekt som man kan driva som egen klubb, men också tillsammans med klubbarna här i Lund exempelvis. En annan del som jag har sagt som jag tycker är viktigt att man behöver tänka på, det är att vara kommunicerande. Och det är såklart att det hänger samman med att vi ska vara samhällsrelevanta, det vill säga att vi gör saker och ting här på plats och ställe. Men vi måste ju också berätta om det. Oavsett var man bedriver projekten så måste man ju se till att berätta om att man bedriver dessa projekten och vilka effekter det får. Och man kan kommunicera på så väldigt många olika sätt. Det finns några här som har den tvivelaktiga glädjen av att vara vän med mig på Facebook och troligtvis blir alldeles översvämmade av inlägg just nu om Rotary och allt fantastiskt som jag håller på med under det här året. Ja, jag väljer att kommunicera väldigt mycket via sociala medier, för att det är någonting som är bekvämt för mig. För andra så behöver inte, jag säger inte att man ska gå med i Facebook bara för att man ska berätta om Rotary. Utan man ska fundera själv kring vad är det jag kan göra för att föra ut budskapet om Rotary. För vi är alla de som är våra egna kommunikatörer. Vi kan inte förvänta oss att någon annan berättar berättelsen om Rotary, utan det är vi som måste göra det. Och där kan det handla, man behöver ju absolut inte vara så bepansrad som vad jag är just här och nu. Men det kan handla om att bara ha på sig sitt Rotary-märke. För det gör att man träffar en annan Rotary och kan påbörja ett samtal med honom eller henne. Eller för den sakens skull, man kan träffa en icke-Rotary som blir nyfiken och ställer en fråga. Vad är det där för märke? Vad gör ni för någonting? Och då har man en möjlighet att berätta. Så att därför är det att hitta de sätt och möjligheterna som man själv känner sig bekväm med, men att det är så man också ska föra ut budskapet om vad vi gör. För att det är den berättelsen som är med kött och blod som folk blir intresserade av, inte statistik. Det finns alltid någon som går igång på statistik, men de flesta människor tänder liksom inte till liksom, om vi pratar om, ja, men vi är en organisation som har 1,2 miljoner medlemmar och vi finns i mer än 200 länder. Jaha. Utan det är ju en berättelse om vad det är som vi gör som gör att man vill bli medlem och kunna vara delaktig i vår organisation. Den sista frågan som jag tycker är viktig att lyfta fram, det är, och som jag har valt att lägga under rubriken jämlik. Och jag väljer jämlik och inte jämställd. För säger man jämställd blir det väldigt ofta att man bara tänker på balansen mellan män och kvinnor. Och att det blir statistik. Hur många män, hur många kvinnor? Och ja, har vi fått 50-50 då är vi jämställda, eller 60-40 brukar räcka. I begreppet jämlik så vill jag att man tittar på, och detta är återigen någonting som man ska göra i respektive klubb och fundera på, ja, men hur ser vår klubbstruktur ut? Hur är balansen? Ja, mellan män och kvinnor. Hur är det mellan äldre och yngre? Hur är det mellan personer som kommer från den offentliga sektorn, den idéburna sektorn, den privata sektorn? Hur ser det ut med den etniska tillhörigheten? Alltså, det finns hur många perspektiv som helst som man kan lyfta in. Titta på den egna klubben. För gör man det så kommer man ganska snabbt också fram till att det finns vissa vita fläckar. Och då är det ju ett jättebra tillfälle att säga att ja, men det är de här vita fläckarna, det är där vi ska börja fundera på hur får vi in medlemmar ifrån dessa områden. Och börja aktivt arbeta med det. För då kommer man in, man breddar klubben, får en helt annan dynamik i en klubb. Vilket också gör att får vi bredare klubbar så blir vi betydligt mer samhällsrelevanta. För då får vi mer kontakter ut i samhället. Och dessutom så får vi också fler som kan berätta vår historia. Vår världspresident, Cheikh Ameta, har ju antagit som sitt presidenttema detta året Serve to Change Lives. Och det handlar om ett aktivt ställningstagande från honom att det inte... Och han, det är absolut inte någonting mot service above self, utan det är mer att
han har sagt genom hela sin gärning inom Rotary så har han varit en verksamhetsmänniska. Han vill vara delaktig i olika typer av projekt där han kan känna att han är med och förändrar andra människors liv. Det började inte för hans del. Han kom ju med i en Rotary-klubb i Calcutta där han bor. Och de hade ett projekt där man skulle ge handcyklar till folk som då hade svårt att ta sig fram av egen kraft. Och för att kunna ge någon en handcykel så måste man ju träna deras armstyrka. För det är ju liksom inte lönt att ge en cykel till någon som inte kan använda den eller armcykeln. Och det blev, jag gissar att det är lite grann så här, eftersom han var ny in i klubben så fick väl han den sämsta eller den tråkigaste arbetsuppgiften. Så är det ju alltid, nybörjare som får det jobbigast. Och att han skulle kontrollera folks armstyrka. Och det finns i princip bara ett sätt att göra det på, det är genom att ta dem i handen och liksom känna motståndet i den andra människans armar. Om det finns tillräcklig styrka för att de ska kunna driva framåt en handcykel. Och Shekar erkänner ju att han var ju inte glad över denna uppgiften när han insåg vad det innebar. När han ser hur folk kommer kravlande fram till honom och liksom där står han och tänker att okej, jag ska ta dem där i handen. Men han visste att det var uppdraget han hade fått och det var det han gjorde. Första gången han tog i handen var väl inte jätteglad, men det var ändå att en person kunde få en handcykel. Och sen så fortsatt, för det är ju inte så att det var bara en handcykel som skulle delas ut, utan det var ju ett antal cyklar som skulle delas ut, så han fick ta de här i handen ett antal gånger. Men han erkänner ju för egen del att för varje person som han tog i handen så insåg han ju också att den korta stund av min personliga olust ger ju den här människan en oändligt stor frihet och möjlighet att skapa ett eget, ett bättre liv, att kunna ta sig fram på ett bättre sätt. Och det var där han började inse att ja, men det är så jag vill vara som rotarian, att kunna vara med, att på olika sätt driva just service, alltså det här att kunna bidra. Hans korta olust gav andra människor en stor frihet och möjlighet, och han förstår att ja, men det är precis så vi kan göra. Om varje rotarian hittar de här sätten där vi kan vara med och förändra en annan människas liv, då bidrar vi till en mycket bättre värld. Och det är genom olika typer av serviceprojekt som Shekar har drivit hela sitt liv inom Rotary har varit kopplat till. Allt ifrån de här handcyklarna till att vara delaktig i att bara brunnar i Afrika och så vidare. Men just det här, att sätta sig ner och fundera, vad kan jag som rotarian göra för att göra livet bättre för en annan människa? Det är det som ligger i begreppet service to change lives. Eftersom vi var inne på att det är 280 dagar kvar av detta Rotary-året, så har vi ju en annan utmaning som Shekar Mehta har gett oss. Och det handlar om att vi ska växa som organisation. Vi har varit 1,2 miljoner rotarianer väldigt länge. Shekar har sagt ett mål att vi ska växa till slutet av detta Rotary-året till 1,3 miljoner. Och han har också kommit med ett recept på hur det ska göras, att man börjar i det här ganska så enkla konceptet av att each one bring one. Alltså varje rotarian tar med sig en annan kompis och visar vad i Rotary. Jag brukar lägga till each one bring one but not the copy. För om vi bara fortsätter att ta med likadana som oss själva, ja men då blir vi ju inte så väldigt mycket bredare. Vi får ju inte en bättre representation, utan vi blir bara mer av samma. Och det är ju egentligen inte riktigt det vi behöver, utan vi behöver ju bredda oss som organisation. Men det är just den här tanken att var och en ska fundera på, men vem har jag i min närhet som jag ska kunna ta med för att kunna bli medlem i Rotary? Och ni som då är snabba i huvudräkningen inser ju att om varje rotarian, 1,2 miljoner rotarianer, tar med sig en ny kompis, så skulle du snarare bli 2,4 miljoner rotarianer och inte 1,3. Mm. Och det är inte så att Shekar inte kan räkna, för att han är ju revisor i grunden, så att jag är helt övertygad om att han har koll på siffrorna. Men han har nog också koll på människor, eftersom säger man each one bring one så kommer inte alla göra det. Så att det finns den naturliga mänsklighetsfaktorn i detta. Men en annan, kanske minst lika viktig del, alla är inte rotarianer. Detta är liksom inte ett allmänt
upprop att vi ska bli fler, ta in vem som helst, utan det handlar om att vi ska bli fler som delar våra värderingar. Och det finns personer runt om i vårt samhälle som delar våra värderingar, som lätt kan ställa upp på vår frågebok. Vi ska bara hitta dem. Och det är genom detta som vi kan växa och då förhoppningsvis fullfölja det målet, kanske till och med bli ännu fler. Men det är så att det är där som är den viktiga delen i att visa att alla är inte vegetarianer, även om man kommer att prata i möte, men att vi ska se till att det är de som delar våra värderingar som är vegetarianer i sitt sätt att tänka och agera. En annan fråga som Cheka har pekat ut som viktig, det är inom ett område som heter Empowering Girls. Och det handlar ju om att på olika sätt stödja och främja kvinnor och flickors möjligheter att växa i vårt samhälle. Vi vet att vi lever i ett ojämlikt samhälle. Vi vet att det finns i vissa delar av världen att flickor inte kan gå i skolan när de har menstruation, för de har inte tillgång till hygienartiklar, vilket gör att man får stanna hemma under de här perioderna. Och då halkar man såklart efter i utbildningen. Det finns flickor som inte vågar gå på toaletten under skoldagen med rädsla för olika saker som kan hända när de är på väg till eller från. Och det är väldigt lätt att tro att detta bara är problem som finns någon annanstans. Men vi har ju problem och utmaningar även här i Sverige, där behöver man sätta sig ner och fundera på, men vad kan vi göra som samhällsaktör för att skapa en lite mer jämlik värld? Just och se hur kan vi på olika sätt stödja och främja flickors möjligheter och kvinnors möjligheter i det här sammanhanget. Men man kan inte bara lyfta flickor och kvinnor, utan man måste ju samtidigt också se till att inte pojkar och männen hamnar efter. För så fort man gör en förändring i balansen, då skapar man oro i samhället och det brukar bli problem i sin tur. Så att det gäller liksom att jobba med båda grupperna, men fokus är att det är flickorna som ska, vi måste få med oss flickor. För det är halva världens befolkning och då ska man ha lika rättigheter som alla har. Vi har tillsatt en kommitté i distriktet som leds av förra presidenten i Helsingborg, Sofiero, Rotaryklubb Elisabeth Jensen, som just tittar på det här. Och de har genomfört ett antal utbildningstillfällen och det kommer fortsätta med det här, just för att titta på vad kan vi göra både lokalt. Hederskultur finns i alla delar av vårt samhälle. Vad kan vi göra kring det exempelvis? Men också finns det projekt i andra länder. Vi har ju sett nu, tack vare vår information via Rotary Doctors, att andelen, eller antalet tonårsgraviditeter har ökat i Kenya till följd av corona. Ja, det är ju inte att man blir gravid av corona, utan det är ju snarare att sitter man isolerad hemma så händer det saker ofrivilligt. Och då får man se vad kan man göra för att hantera det. Så att det är ju bland de sakerna som är det viktigaste. Och det som jag är glad att veta också, det är att Jennifer Jones, som är inkommande president för Rotary International, har sagt att hon kommer till fortsätta arbetet med Empowering Girls även under hennes år. Så att det är inte ett årsprojekt, utan detta är förhoppningsvis någonting som Rotary kommer att jobba med mer långsiktigt. Och på tal om att jobba i långsiktigt, så är det ju en fråga som vi alla har varit engagerade i på ett eller annat sätt, och det är ju såklart kampen mot polio. Den 24 oktober så har vi ju World Polio Day, och vi kommer till att arrangera någonting som kommer likna en nationell insamlingsgala. Det kommer sändas ifrån vår studio här i distriktet, men rotarianer i hela landet och egentligen vem som helst kan koppla upp sig för det via Zoom, har möjlighet att ansluta, och förhoppningen är att vi på det sättet kan samla in pengar. Det kommer bli information, lite underhållning, och sen förhoppningsvis också att man kan berätta om olika saker som händer runt om i hela landet för att synliggöra. Vi snart är väldigt nära att utrota polio. Det finns idag bara två kända fall av polio i hela världen. Ett fall i Afghanistan, ett fall i Pakistan. Och de här upptäcktes i början av året, och än så länge har det inte kommit några nya rapporter, vilket kan tyda på att vi är väldigt nära att ha utrotat polio. Men vi kan inte sluta för det, utan vi måste ju fortsätta ända in i kaklet. Och sen är det ju, när man har fått fram noll antal fall, sen ska det ju gå 3 år till
innan man fullt ut kan säga att jo, men nu är polio utrotad. Så att vi har mycket kvar att göra, men det är fantastiskt att veta att vi är så pass nära en så stor fråga som började i mitten av 1980-talet och som rotarianer enträget har kämpat med eller mot om man tittar på just polio. Men jobbat för att vi ska vara den organisationen som är med och utropar detta virus. Avslutningsvis så vill jag återkomma till mina tre ord som är, som jag sa, samhällsrelevanta, kommunicerande och jämlik. Och de som tror att jag har stavat fel för att det är ett stort O i kommunicerande, så är det inte riktigt, utan det är också för att det ska leda fram till det som egentligen är mitt huvudtema för året. Rotary ska vara skoj. Och det handlar ju också om att känna den glädje när man går till ett möte. För som jag berättade inledningsvis, när jag tänkte på Rotary när jag var med i min förra klubb, så var det allt annat än skoj. Det var en belastning att känna att jag behövde gå till ett Rotary-möte. Men när man hittar de här drivkrafterna, det kan handla om lokala projekt, det kan handla om att man är delaktig i någonting av det stora. Det viktigaste är att man hittar. Och vi har inte jättelång tid kvar av dagens möte, men jag vill gärna att ni lite grann delar med er av era tankar kring vad är Rotary för dig. För att för mig är det en viktig del också att ta med sig, och jag tror att det är viktigt också att här i klubben att man pratar om att, men vad är Rotary för någonting för dig? För det är olika saker för oss var och en. Så att jag tackar för att jag fick möjlighet att komma hit, och nu är jag nyfiken på att höra om någon vill dela med sig om vad Rotary är för någonting för er. Tack så mycket. Ja, stort tack Ulf. Väldigt trevligt att höra dig. Det är alltid trevligt att höra distriktguvernörer. De är, alltså, det är inte bara att det är en ny distriktguvernör varje år, utan det är olika guvernörer varje år. Så att det är alltid lika spännande att höra vad man tänker. Och även om vi allihopa är rotarianer, så är vi också väldigt olika som individer. Och inte minst att vi kommer från olika håll, och det är det som ligger bakom det, att det är olika professioner och yrken som Rotary består av. Men nu finns det möjlighet att ställa frågor till Ulf om stora och små visioner. Jag tror att medlemsantalet hade stagnerat. Under hur många år har det varit så? Ja, så jag tror när Shekar pratar om det, så säger han de senaste, ja, om det är 20-30 åren. Det har i princip, alltså, det ser ungefär likadant ut, att vi får lika många nya medlemmar som försvinner av olika skäl och anledningar. Det finns ju alltid den naturliga bortgången. Men det som man ser, som är väldigt vanligt, det är att efter 3 år, kommer man in som ny medlem, så efter 3 år brukar man lämna. För att man blir inlockad i Rotary av en anledning, och sen när man kommer in så är det någonting annat. Ska vara lite så här förenklande raljant. Man blir utlovad ett nätverk, men man får en lunchklubb. Och det är liksom, säger vi att det ska vara ett nätverk, då ska vi också erbjuda ett nätverk och vara aktiva i de bitarna. Och det är den besvikelsen som oftast gör att man lämnar efter 3 år. Man kommer inte riktigt in i klubbgemenskapen. Det är så många som 10% som lämnar och 10% som kommer till. Så det är ganska många. Icke förty, jag skulle köpa en cykelpump åt mitt äldsta barnbarn. Vi gick in på Frihems cykelaffär med Allhelgona kyrkan. Och jag valde en cykelpump tillsammans med en ung norsk försäljare. Och jag hade min Rotary t-shirt på mig. Så han frågade mig, vilken cykelklubb är du med i? Så är det ingen cykelklubb, det är Rotary. Och så hade jag då en halv minut att beskriva vad Rotary var. Och jag har aldrig hört talat om. Så det, jag tycker att det är detta att på 30 sekunder berätta vad Rotary är för mig. I en hiss eller i en affär eller vad som helst. Det är jätteviktigt. Så man sprider kunskapen att Rotary är något fint att vara med. Jag tänker på det här med samhällsrelevanta. Dagens största fråga egentligen i samhället är klimatomställningen. Hur ser du på det, och hur ser Rotary på det? Vad kan Rotary göra egentligen
globalt som lokalt, tänker du det? Ja, där kan man säga. Fördelen med Rotary är ju att vi är en väldigt decentraliserad organisation. Det vill säga att egentligen är det väldigt lite som styrs uppifrån. Men såklart, vi har ju våra världspresidenter som träffar andra världsledare och lyfter fram frågor. Och det är ju från och med nu den 1/7 att vi också har som ett separat fokusområde för våra projekt som handlar om protecting the environment. Så att det är ju egentligen det sättet som man kan säga att det styrs uppifrån, att man säger till klubbar att ska ni söka global grants eller district grants, så tänker man kring klimatomställningen så ska det finnas med, eller det kan finnas med att man driver den typen av projekt. Och det är egentligen inte någonting som har gjorts tidigare. Från vår sida så har vi ju de senaste 2 åren varit ansvarig för den kommittén i distriktet just kring hållbarhet. Och där kan vi säga att där har vi börjat med det som är det klassiska sättet att börja med saker och ting inom Rotary, att sprida kunskap. Arrangera olika typer av föredrag. Lars har varit delaktig i de här träffarna också. Alltså just för att ge varandra tips och tankar kring vad man kan göra i det lilla. Så, som sagt, nu kan man växla upp det genom att göra stora hållbarhetsprojekt även inom Rotary. Så att det är någonting med det är det här. Det ska ju växa underifrån. Vi är inte en organisation. Och det kan jag säga att det är väldigt annorlunda från alla andra organisationer som styrs uppifrån, och sen är det ju fotfolket som ska göra jobbet, men här styrs ju faktiskt, det är fotfolket som ska göra jobbet, men det är faktiskt fotfolket som också bestämmer vilket jobb som ska göras, och sen för man upp det. Det är inte så många chefer som man ska behöva övertyga, utan det är eventuellt en president som man ska ta med sig. Men det ska ju bildas en sån här hållbarhetsgrupp i distriktet. Jag tror inte riktigt de har kommit igång, men jag rekommenderar att vår nya medlem Helena Tillborg att vara med i den gruppen, eftersom hon är väldigt professionell på hållbarhetsfrågor. Hon har tackat ja till mig, men det gäller nu att distriktet så att säga tar tag i henne också, att vi kör igång det. Ja, precis. Jag ska knuffa lite grann på. Det är ju Stefan Knutsson som var guvernör förra året som har hand om det. Vi gjorde bytet. När han hängde på mig i guvernörskedjan så hängde jag över hållbarhetsfrågorna på honom, för jag har haft det i 2 år. Ja, mina damer och herrar. Var inga ytterligare frågor till nu. Men då vill jag bara ännu en gång tacka dig för att du kom hit. Väldigt trevligt att få dig på besök, och lycka till med ditt arbete i fortsättningen. Och nästa torsdag så träffas vi inte på frukostmöte, utan då är det after work, och då är det vandring på stan och information om Lunds torg som är på agendan. Det kommer information om när vi startar, alltså 17:30, och det är ungefär 1,5 timme som vi räknar med att vi ska gå runt. Och det kommer information om var vi träffas och hur och allt sånt. Så att jag säger bara hjärtligt välkomna då. Som sagt, inget frukostmöte förrän om 2 veckor. Så är det som vanligt här om 2 veckor. Jag skickade ut 4-frågeprovet på svenska med mitt förra mejl. Jag har fått det på lite udda språk, på isländska och serbiska och spanska och lite sånt. Men jag tänkte avsluta mötet med att nu kan vi försöka komma ihåg hur det låter på svenska. Är det sant? Är det rättvist mot alla som berörs? Skapar det samförstånd och bättre kamratskap? Är det värdefullt för alla som berörs? Tack för idag! Innan ni springer iväg, eftersom jag tjatar om att jag är kommunicerande, vill jag gärna ta bild på er. Och ni som inte vill vara med på bild, det är nu ni kan springa iväg. Så, det är gänget. Och sen har vi...
Ja, men perfekt. Och så kommer ni också få årets tema då, så att ni kommer ihåg att vi ska serve to change lives. Tack så jättemycket för idag.